Efter en säsong som till stora delar var en uppförsbacke slutade det ändå positivt för HV71. Segrarna mot Skellefteå och Oskarshamn i slutspelsmatcherna säkrade SHL-spel. Och när laget i början av april inledde försäsongsträningen var det en liten men taggad grupp som kom till gymmet. I den första delen av årets HVTV All Access följer vi laget under uppbyggnaden in till den första träningsmatchen. Varmt välkomna till en ny säsong. Den 3 april drog HV71 igång sommarträningen och man gjorde det med en rekordliten trupp. Endast 4 spelare var på plats den första veckan. Men den kvartetten skulle snart utökas. Förutom den första fasen med träning har fystränaren Johan Sandstedt genomgång med spelarna om deras testvärden och hur de ligger till i jämförelse med förra året. Och han orkar hålla uppe intensiteten på alla andra passen, så är det okej. Okay. Ja. Men bara du inte går i väggen så att du inte orkar dagens pass. Nej. Eller passet dagen är på. Nej, för jag har ändå legat på typ, det är väl 3-minutersintervallerna, de där typ 2,90. Ja. Och där har jag ju hållit alla liksom. Ja. Och då fortsätter vi där. Ja. Men om det är så att om jag utvecklas bättre eller får bättre upp, alltså av, då ska jag ju ligga på det där. Ja. Men det känns ju, man vill ju ändå ta ut sig. Alltså, jag vill ju inte ligga på det där och känna att man ligger och myser liksom. Nej. Utan du ska ju ta ut det, men du måste känna också så att du orkar en hel vecka. Ja. Jo, men det tycker jag väl. Ja. Eller om kanske är dumt att köra intervaller både eftermiddag och imorgon, bitte. Det kommer bli kaka på kaka. Ja, för då kan jag ju köra helstyrka idag och sen... Ja, kör helstyrka idag och då kommer det vara du och Måns på eftermiddagen som kör det här. Mm. Eftersom att Herman inte dyker upp. Nej. Du kör intervallerna imorgon. Ja, men sen tappar du... Vilka... Det är 3-minutersintervallerna, 6 stycken. Ja, 3 stycken. Mm. Och det är... Då kör de på cykeln. Ja. En stor förändring i herrlaget inför denna säsongen är förändringen på ledarsidan. Thomas Montén är ny huvudtränare och leder tränarstaben där också Johan Davidsson är tillbaka. Tillsammans med Pelle Gustafsson och nya målvaktstränaren Joel Gistedt. För att lära känna varandra och även staka ut den sportsliga vägen har kvartetten åkt till Hooks herrgård för en ledarkonferens. Sen här vet jag inte hur om ni hade någon. Ja, nu går han, men han skulle ju kunna, för jag skulle vilja ha han där. Ja. Han där så. Jag vet inte. Jag skulle ju kanske hellre vilja ha han där. Ja. Att bortre forward, att han korsar istället. Korsar. Ja. Och så får nästan att han får fylla den korridoren. Ja. Ja, det kan vara jävligt effektivt, men då måste han nästan. Nu ligger Skellefteå bra, då måste han nästan gå neråt istället så han kommer liksom under pucken för att han ska få den. Men igen, lite samma som vi pratade med det klippet med Teden, när vi spelar egen zon, att fan, kanske vara här lite grann, ligga och slå lite grann för att trycka ut dem också. Ja, kolla i slutspelet här nu så ligger ju
väldigt många lag så med sina två forwards här när puckarna kommer ut. Att det är bara den. De nästan skickar in den på. Som vi är nya alla coacher där så kände vi att vi behöver spendera lite tid ihop och prata lite hockey. Så därför så tog vi en samling på Hooks. Vi tittade på gamla matcher. Vi plockade ut ett antal matcher som HV spelade i slutet på förra säsongen. Som var väldigt, väldigt bra då när man gjorde sin förändring och en jättebra uppryckning. Den största delen handlar egentligen om att titta på hockeysituationer. Och så fick Pelle säga vad han tycker och fick Johan säga vad han tycker. Och Joel och jag och liksom byta lite bilder med varann. Alltså, hockey är ju hockey men alltså en situation kan ju man uppfatta på olika sätt och man kan också ha en känsla för att ja, men det här sättet att lösa situationen på gillar jag men någon annan är mer tveksam. Så att vi tittade på mycket matcher, vi tittade dels för som jag sa då, byta bilder och lära känna varann hockeymässigt. Men sen har vi också, vi har byggt våran playbook utifrån ja, gamla klipp helt enkelt, eller plockat ut situationer som vi ska visa till laget nu när vi kör igång, att så här, det här är våran grundtanke, så här vill vi agera i defensiv zon, så här vill vi agera i offensiv zon, så här vill vi forechecka, så här vill vi agera när vi backcheckar, och byggt då utifrån gammalt ja, spelmaterial. Det kan man alltid göra, men vi behöver ha en grund. Ja, vi måste ha en grund så vi ser sen behöver inte grunden för mig vara 50 klipp att vi ska göra vad vi ska göra i varje situation. Det kan vi ha för oss. Ja. Att vi har och hitta ni grejer. Ja men igen, plocka fram ja. Så vi sitter och pratar. Mm. För ju mer vi kan byta bilder och känna ska vi göra så eller så, ja. Desto bättre, desto säkrare blir vi. Mm. Men sen egentligen mot laget så ska vi försöka ge dem, ja men igen, det de behöver. En liten grund. Och det kommer bli situationer där det blir frågor. Får man frågor på isen om någon, hur fan det här, den här situationen, hur gör vi då? Mm. Känner ni att, liksom sådär, vet vi 100%, ja men vi gör så här. Känner ni att, fan, hur fan var det nu? Att säg, vet du vad, jag tar med mig frågan. Vi tar det där inne, så får vi bolla lite grann. Mm. Så att vi är 100% säkra. Och det, för då, istället för att säga, jag vet inte, eller chansa. Nygammal i laget är också Isak Brännström och idag satte sig tränare Montén och HV-forwarden ner för att lära känna varandra lite bättre. Hur mår du? Är det bra? Jag mår bra. Jag flyttade idag ju. Ja. Så det känns, känns bra. Du hade bott, ni hade bott hos? Ja, svärföräldrar nu. Okay. Ja, så... Jag funkar bra. Du jag kan inte säga något. Jag är trevligt så. Du vill därifrån. Med den där kanske på oss. Nej, men, det har varit skitbra. Så, jag har ju varit iväg en del också med landslag. Så där, så. Mm. Men, nej, det skulle inte funnits tidigt. Nej, så det har varit, det skulle bli skönt att flytta nu faktiskt. Så få sitt eget ställe. Lägen är. Ja, individuella samtal för mig handlar egentligen om två saker. Nummer ett är ju försöka lära känna spelaren lite mer. Det är ju en del spelare som jag har haft innan, så det är klart att i de fallen så har man ju, ligger man ju lite längre fram, men dels att lära känna dem lite grann och ja, försöka få fram lite grann vad de, hur de ser på sig själv och vad de ser på sina styrkor och svagheter och hur de ser på säsongen som varit och säsongen som kommer. Men sen också att försöka så lite frö och ge dem en bild av vad vi förväntar oss eller vad jag förväntar mig av dem. Vilken typ av roll jag ser dem i just nu och vilken typ av progression man kan se att de kan göra under säsongen. Hur får vi ut mest av dig? Inte bara fjärde line och döda utvisningar. Nej men för, alltså det är ju mycket, mycket är ju mig själv jag har jobbat med. Mm. Vet jag vet ju under alla år så att man som orkar ha fokus alltså till varje match och alltså det är ju en lång säsong med mycket matcher och sådär, men att man hela tiden gör samma grejer och att man
ja, mycket är upp till mig själv liksom. Mm. Att ja, orka fokusera och vara noggrann i det mesta man gör liksom. Ett säkert sommartecken och bevis på att barmarksträningen snart är över är löpning i Järabacken. Nu är dagen här och spelarna ska få bekänna färg och kräma ur det sista ur kropparna innan de får lite välbehövlig vila. Och även om sommaren är här är det regn och inte sol när spelarna springer. Vi lämnar Järabacken och träningen för en stund och beger oss till Vaggeryd. Här har det blivit dags för V86 och travintresset hos Mattias Tedenby, Johan Lindbom och André Pettersson är stort. Dessutom ska de få möta varandra på travbanan. Känslorna innan loppet när vi skulle ner där, då var man ju lugn kan man säga. Martin Törnberg som hade styrt upp allt hörde av sig i god tid innan så man tänkte inte så mycket på det. Men när man väl kom till banan och så hur stora hästarna egentligen är och när man satt upp bakom i sulken där så fick man sig en chock. När de trampar iväg där så är det något helt annat som man inte har upplevt innan. Ja, men jag sa till frugan att sätta livsförsäkring på mig. Maxa livsförsäkring så. Vi ser nu vilken... Den här känns... Är det några storlekar eller är det bara ta? De är S. De är rätt sköna. Det är ett de som är sånt. De tar vi. Ja, det känns bra här faktiskt. Kör mig hemma. Kör mig hemma. Det kanske blir din nya grej. Vem vet? Fötterna upp här va? Fötterna upp här va? Ja, när vi väl kom ut på banan och jag insåg att det var bara jag som fick hålla i tömmarna själv och styra så blev jag ju ännu mer nervös och skrek nästan på hjälp när vi skulle upp bakom startbilen. Och in i första sväng kom jag ihåg att jag skrek på honom bakom Unterstein att han skulle ta över men han vägrade ju. Så jag fick styra in framför Lindbom själv och det gick ju bra som tur väl var. Bra teamwork. Jag försökte hålla humöret uppe i vagnen bara. Så det... Men Törna hade dig som favorit. Ja, det var bra gissat. Ja, vad var det som var roligast med det här? Nej, det var ju sjukt där. När man kom i hög fart med startbilen där och han släppte och så bara stack vi. Och så snabbt så kom hästarna lite närmare varandra. Det tyckte jag var ganska läskigt. Jag tänkte att ja, snart smäller det här, men... Ja, tänkte du det med? Men det gick bra. Juli har gått mot sitt slut och efter några veckor av individuell träning har HV71 återsamlats i Husqvarna Garden. Nu är samtliga spelare på plats och sportchefen Kent Norberg och tränare Thomas Montén hälsar alla välkomna. This group is the group we're going to start with and also add one more D, hopefully something we can sign this week.
and so we should be the whole team starting up this season. And I'm looking really forward to this season. It's my second year. My first year was tough here. This year it's going to be much, much better. And I'm really happy to see everyone, and I think everyone have practiced really good this summer too. Orto? Yes. Yeah, is that true? Yeah. Somewhat. Yeah. So it's going to be good. So I don't have so much more to say. We're going out, me, Sjöqvist and Roger, and see everything is going to work out that we're going. Yeah. Thomas, you can take more. Laget lämnar nästan direkt hemmaarenan och ger sig av mot Eksjö och till Ullinge värdshus. Här ska laget tillbringa de kommande 24 timmarna och lära känna varandra lite bättre. Först ut är en minst sagt speciell femkamp. No better way than competing, right? So we're gonna divide you, Pelle, gonna let you know which team you're in and where to go on the first station. It's gonna be 5 events. And we will find a winner, but we will also find a loser. And the losing team is going to perform tonight, karaoke, after dinner. So it's worth fighting for. Och alla ska runt den bojen. Tillbaka. Och upp på bryggan. Och när alla är på bryggan plus kanot och paddel, då stoppar jag klockan. Så det går ju på tid. Så fort som möjligt. Ja, det var ju lite Robinson-stuk på tävlingarna var det. Det var kul och utmanande. Man fick tänka till på några och sådär. Det var inte, alla var ju inte jättesugna på att hoppa i vattnet. Det första man gjorde på morgonen där, men jag tror alla var i. Exakt det jag menar. Är det snabbare för oss att sitta? Yeah. You think so? No, but like, I don't know, man. Because like the other guys, because we saw that, and the guys who were swimming were way slower, right? Yeah. Yeah. Then the yeah. So I think we. Everyone in the. I think we should try that, and then even guys, if that doesn't work, if you fall off, I think you should like try to hold on to it and like maybe like try to swim with it, and the other guys still keep paddling. Like this, you know, if we fall off, if that thing fall off. It's gonna be hard to. I know. Get it up again. That's the thing. That's the thing, though. But like, it's not gonna go like. I don't think it's gonna go any faster, though. You know. Yeah, we'll see. I think we should take the risk. Yep. We'll take the risk. Att alla är i båten. Ja. Nu är det säkert att det är hål i den jäveln. Nu vet man inte heller. Man, ful får man vara, men inte dum. Det är mottot i livet. Alltså, vad var taktiken nu på den här kanotövningen? Vi skulle ju runt den där lilla bojen. Men man kunde ju tjuva lite och starta här, men inte hoppa i. Utan hoppa i lite längre bort, så var det närmare. Det var, kan ha varit ett bra. Jag vet inte vad de andra gjorde, men det var skönt för dem som fick paddla i alla fall. Jobbigt för oss, det var kallt. Det var kallt, var det. Hur har det gått annars på den här femkampen? Ja, det är helt okej, tror jag. Det känns som att vi ligger i mitten, tror jag. Jag hoppas att vi är i toppen, men det känns som att vi ligger i mitten. Ni är just nu på 1,95. Alltså det är liksom, nu kan du bara bli längre. Ja, men plockar du ner nu, ja. Och ni börjar om och ni inte kommer med till 1,90 sen. Ja. Det är 1,90 som gäller. Ja. Så du men kan säga har... till mig att ni är färdiga, men ni har gått om tid. Ni har 5 minuter på er. Nej, ni har 7 minuter på er. And then like try to put it like this way. I don't know if they all fit in there. Like here. You put them like this. And try to keep it together and then put like something underneath there. And then try to like stack it up a little bit up there, but I don't know if it gets like tight enough. Do you have like the? Nu är ni på 1,86. Fan, det är möjligt.
coaches has decided about the three captains for your team this season. So the first one, first assistant captain, has over 15 seasons in the NHL. And he has a world championship gold medal. You're number 6. The second assistant captain has played in 4 different countries, pro leagues, and he has an Olympic gold medal. You're number 28. The captain has a lot of experience from the KHL and the SHL. He led the team in points last year, he led the team in scoring. You're number 20. That's it. 5 o'clock. När jag blev lagkapten och blev tillfrågad så var det ju såklart en stor ära att bli lagkapten för en så stor och fin klubb som HV71. Det är någonting som man inte har tänkt på själv, jag personligen, men när frågan kom så kunde man inte göra annat än att tacka ja. I Andreas fall så där var det var inget mycket att fundera på. Det kände vi direkt från dag ett att vi ville ha en den typen av spelare och den kopplingen som André har och den personligheten som han har också. Han är dels är en väldigt väldigt bra spelare, men det är också en lugn person, det är en väldigt seriös person, det är en person med mycket koppling till HV och historia. Så att där i Andreas så tror jag att vi kommer få både en bra ambassadör för laget utåt sett, men också en spelare som alltid kommer att komma till spel. Och nu är säsongen 2023-2024 igång. Första matchen ska spelas om bara 2,5 vecka när Frölunda kommer på besök. Häng med bakom kulisserna från den matchen och mycket mer i nästa avsnitt av HVTV All Access.